Vi hittar en kille som faktiskt står för mycket av det som Örebro Hockey står för. Det hårda, ärliga jobbet. Går i bräschen liksom varje dag, driver med energi. Och framförallt att man är sig själv. Det är det som handlar, för mig är ärlighet kanske absolut viktigast hos en ledare. Att man snackar från sitt eget hjärta. Jag behöver inte lägga på något spel, jag behöver inte vara någonting som jag inte är. Och där tycker vi att vår nya kapten står för alla de sakerna. Så jag vill med glädje presentera Danne, komma in med tröjan.